Wie voor Cheddar? Order. Zo, wie is komen? Wie is MGN haar? MGN je voor A. Er is 3x. Zo, wie is komen multipliceren boda met 3x? Boda leed. Zo, er is 3x. Multipliceren met x. Genom 3. Elika med 3x. Multipliceren met 27. Genom x. Så har vi 3 blir x, x upphöjt till 2 är lika med x blir 1. Så har vi 81. Så har vi roten ur x upphöjt till 2, roten ur 81, så har vi x är lika med positiv negativ 9. Så har vi x sub 1 är lika med 9, x sub 2 är lika med negativ 9. Okej, okay. I B. Då har vi 3x är lika med den här delen. Bara den här delen är ju konjugata. Så har vi roten ur x i kvadrat egentligen. Och sen subtraherar med 3 i kvadrat plus 10. Så de tar varandra så har vi 3x är lika med x minus 9 är därmed 10. Så har vi, så tar vi med x, så har vi 2x är lika med 1. Den här är 0. Så måste vara, om vi dividerar båda leden med 2, så x måste vara, det är konstigt, så det ser ut konstigt nu. Så har vi x är lika med 1/2.